ledsen och ledsen. När man grillar så ska man ha olika redskap. Till exempel grillgaffeln, när man vänder stekarna, vänder kycklingen. Stekspaden, när man grillar hamburgare, steker ägg, tomater och grönsaker. Lätt att lägga på. Tången, också likadant, vänder på köttet. Sedan så har vi grillvanten som är bra att ha när man ska lyfta varma galler. Och så har vi silikonpenseln som du har när du marinerar. Och sist men inte minst, grillborsten för rengöring. En tumregel när du kan hålla handen ungefär 5-10 cm ovanför utan att du bränner dig. Då är det lagom värme. Då har man borsta fram och tillbaka. Det lossar mycket lättare. Och sedan efter det så kan man olja in sina galler.